Hi again. Nu står jag i Billingens fritidsområde här. Fantastiskt fint. Och tänker kampa en natt här. Och det har ju hänt en del. Förutom att jag klippt håret. Nu ska vi se. Det är torsdag idag, va? Natten mellan måndag och tisdag, då skulle jag just göra en liten film i servicehuset kring, jag funderade på att göra lite statistik faktiskt, efter att jag hade lagt ut min förfrågan om camsex utan att kräva någonting tillbaks, och där kvinnan är tvungen att med sina ögon och mun säga vad hon vill att jag ska göra. Så jag har tjatat om det här. Alltså, gör någon statistik hur många då som svarar dickpics, skickar film, och hur många som vågar. Det var det jag tänkte säga där i servicehuset måndagsnatt när någonting spännande inträffade. Och sen tänkte jag också vända på det, om det hade varit en kvinnlig med attribut som hade ställt frågan till män. Hur många procent män hade då svarat ja? Min tes är att det är ungefär 98% tjejer som inte vågar just nu. Och jag tror att det är ungefär 98% killar som vågar. Säger jag. Det är jättesvårt. Det går inte att ens gissa. Man måste som sagt få använda vetenskap för att lära sig huruvida vi har det med diverse saker. Statistik är jättebra. Det som hände då, det var att inkommer det två stycken poliser. Ganska aggressivt och tar mina elektroniska saker, alltså min mobiltelefon och mitt mobila bredband, och säger att ett åklagarbeslut, du ska in på station, du ska in på förhör. Och jag bara, vad är det här liksom? Klockan ett, efter ett någonting, helt hysteriskt. In på stationen där, och sen så skulle de försöka börja förhöra mig. Jag sa nej, jag kan ju inte lagen och jag vet inte vad det här är. Jag behöver en advokat givetvis. För jag är ju inte så dum så att jag inte inser att här handlar det om människor som har ägnat många år åt att lära sig systemet. Hur vi har krånglat till det. Som man måste använda. Jaha, och då hände det inte så mycket, utan då fick jag komma in i en cell, ett rum. Alltså, jag berättar för att ni som inte vet hur det är så att säga, och kan ju få veta. Det är liksom en kal säng där liksom, och inget fönster, en lampa som lyser hela tiden. Och sen så har man möjlighet att trycka på en knapp om man behöver gå på toaletten. Vatten finns också. Man trycker på en grej. Ja, så sover jag där. Och så vaknar jag. Och sen så säger de bara. Nej, du ska till Skövde. Jaha, okej. Okay. Och de som kör mig, de pratar inte med mig överhuvudtaget. De liksom pratar förbi mig och till varandra. De är tydligen Skövdepoliser. Jag har inte sett dem förut. In där, och sen så ingenting sägs om vad som ska hända, utan in i en cell bara där. Klär av mig ska jag göra också, ja. Det glömde jag säga. I Lidköping så skulle jag klä av mig inför dem. Det tyckte jag var lite genant inför två män att man skulle klä av sig näck där. Tycker jag faktiskt. Inte helt behagligt. Och sen så fick man någon slags munkbrallor och en t-shirt och en college-tröja blå. Ja, och sen det fick jag sova så att säga då andra natten.
utan att veta någonting. Och jag frågar då vakten efter ett tag, skulle inte jag på förhör liksom? När är det och vad är det som händer? Då kommer utredningsledaren, kommer inte nämna några namn i det här. Har jag blivit ombedd av min advokat? Eftersom det är en utredning. Då gör jag inte det heller. Så att jag fick i alla fall veta att advokaten inte hade kunnat... var därför det blev försenat. Så att jag fick sova 2 nätter. Så klockan 12 då, dagen efter i Skövde, så satte förhöret igång. Med advokat, vittnes... vad hette det då? Utredningsledare. Och så var det ett vittnes... någonting. Ja, 2 poliser i alla fall. Och det var 3 stycken ärenden. Jag kan bara beskriva de ärendena. Ett var ifrån Gotland. Och det gällde egentligen en som kände sig kränkt. Och det handlar egentligen, tror jag, om marknadsandelar. Pengar. Som jag kan ha påverkat på något sätt. Det andra... var nog helt enkelt en fader som blev lite orolig för sin son eventuella sexuella läggning. Så såg det nog ut i det. De papperna och det tredje var nog lite en som inte hade lite svårt med vad som är fantasi, vad som är verklighet. Så förklarar det hela. Men i vilket fall som helst så... när jag har suttit där och advokaten var ganska snabbt på det klara med att ja, nej, att visa sig naken när man förbereder så som vi har tänkt och med den strategin att försöka få kvinnor att bejaka sin sexualitet i det här partiet så att säga, så är det ju en kontext och det är ju klart och tydligt och definitivt inte någonting som är straffbart. Att vara naken. Nej, det är inte straffbart. Så att det är ju upp till kvinnan så att säga vad hon vill att man ska göra. Och man avslöjar heller inte hennes namn. Och frid och fröjd. Tyckte advokaten redan tidigt. Så att efter hela den här, han skulle ut på ett annat ärende. Han var jättebra men han var stressad och hade flera ärenden och blev snart på semester. Som alla har inte riktigt tid utan har för mycket att göra. Ja, då ringer i alla fall utredaren till åklagaren och förklarar antagligen hur jag har svarat och så. Efter, ja, vad kan det ha varit, 3 timmars förhör, någonting. Vänd och vred på allt möjligt. Och jag fick förklara ganska många gånger hur Snapchat fungerar och funktionerna på Snapchat. Och det var väl tydligt kanske att polisen inte riktigt, i alla fall inte den här polisen, utredaren, hade riktigt koll på funktionerna på Snapchat. Och så. Så att jag fick förklara väldigt mycket om det och hur det fungerar. Och jag kunde ju inte heller allt från början. Och det tar ju ett tag att lära sig. Och det får man ju göra genom att man gör. Ja. Det, och sen fick vi då beskedet att jag blev släppt. Annars hade jag kunnat bli kvar där. I denna lilla cell. Med denna mat som var bara processad. Och Felix mikroprocessad mat kommer jag aldrig köpa mer, tror jag. Med mer dryck från Coca-Cola Company. Fy fan. Och ja... utredaren tyckte väl att man skulle se upp med att skicka såna här bilder och det till unga, minderåriga eftersom deras föräldrar kan reagera. Och det är ju en poäng. Men jag tror ju som sagt att det är i den här åldern som själva utvecklingen och själva sexualiteten börjar. Och det är där det intressanta finns att jobba med det här området. Är min tanke i alla fall. Och jag tror att vi behöver använda vetenskap återigen och inte gissa vad som är vad inom detta så viktiga område där vi har vår starkaste drivkraft.
Sannolikt så behöver man jobba med naturlig nakenhet. Sannolikt så behöver man också bli trygg med att byta om inför andra. Och sannolikt behöver man bejaka det man tycker är sexuellt intressant. Och man behöver sannolikt också veta hur man onanerar. Ungefär det stegen, liksom, tänker jag. Men som sagt var, har man en applikation och kan undersöka detta tvärvetenskapligt, så kan vi ju få reda på det. Istället för att vi ska tycka hit eller dit, oavsett vad vi jobbar med, oavsett vad vi så att säga har för läggning. Det har ju inte med saken att göra. Utan jag tror att vi behöver utveckla området. Och det är det manligt initiativ ska jag försöka verka för inom flera områden. Inte bara det här matriarkala perspektivet. Ja, så var det om detta. Och jag tänker inte gå in på något mer om detta mål och så. Utan jag är bara väldigt glad att vi har ett rättssystem som fungerar. Och att... ja... Jag är en fri man. Det kändes helt underbart när man klev ut där och bara kände sig, wow, jag är fri. Cyklingen från Lidköping till Skövde, det bara gick på ett bananskal idag, eftersom jag var en fri man. Och det är klart att någonstans så tänkte man ju, vad fan, vad kan hända här egentligen? Man är ju rätt utlämnad. Och kan bara svara så sanningsenligt man kan. Och sen är det ju så mycket vad det gäller sådana här anklagelser. Ni som anklagar och gör sådana här inlämningar, då ska ni ju veta vad ni utsätter personen i fråga för. Det är det här som kan hända. Det var rena vilda västen. Tror man inte sant. Klockan 1 på natten. Så att ja, det är ord mot ord många gånger. Och det ska ganska mycket till innan man ska åka in för sånt här, tror jag. Och min telefon innehåller ju ingen barnporr eller något sånt. Så det är ju ingen risk. Den har ju fått tillbaka som sagt va. Ja, nu är jag i Skövde och klockan 5 blir det någonting på torget. Det heter visst inte Stortorget, det heter någonting annat. Jag har glömt bort. Men det finns bara ett torg här också. Som alla andra svenska städer har ett torg. Det är bra. Så får vi se vad som händer där. Jag har redan träffat en hel del ungdomar. Och har lovat shoutouta senare. Men jag gör inte det på YouTube i alla fall. Det är en jobbig backe. Jag hoppas mina bromsar håller när jag ska ner härifrån. Otroligt brant är den. Ja, det var detta. Jag får se om jag ska till Jönköping imorgon redan. Eller om jag väntar med Jönköping en dag. Återkommer om det. Ha det bra.